över lång tid har sett vassa ut. Även när AIK har svårt att göra mål så är det här en lina som har skapat. Här är det Cooper. Cooper droppar för Hjelm. Här är Andreas Hjelm. Titta, passningen! AIK har 1-0! Det är Fröttin som gör målet, men Hjelm öppnar ju hela Tegera Arena. Schultz. Era Gunnarsson. Daniel Gunnarsson. Och så är det kvitterat! Pucken ändrar riktning, går mellan benen på Källgren. Det är en snabb replik av Leksand. Ja, han ser att han ska lägga det där huset precis när Martin Karlsson står framför Källgren. Mera Karlsson! Mera mål för Leksand! Leksand är otäckt bra i powerplay! Det är 2-1. Han har vänt underläget till ledning. Avvaktande utvisning när Nann kliver fram. Och Nann har upp ett mål! Men vad är detta? Åt sig själv att han inte fick tag i bulten. Vilken fin passning upp från Johan Larsson till Nann. Nann ser het ut, men Brage! Schultz, Rundqvist. Och så laddar han bussen. Och pang! Boom! Swish! 3-1 Leksand. Faktiskt att hans målproduktion i serien, den började ju med flemabrytet som Leksand. Ingen offside. Rundqvist! Oh! Nej, men titta, David Rundqvist! Titta på David Rundqvist! Några små nätta rörelser och en handledare som är blixtrande snabb. Det är 4-1. Och så Johan Larsson. Och så styrning i mål! Det är styrning i mål! Det är Fröddin, men det ska vara ett telefonsamtal. Det kommer att vara ett telefonsamtal. Men i den här vinkeln så ser det ut som det är Redman. Ja, det är nog det. Det är nog det. Vad gör domaren? Han pekar. Ingen. Och mera från Mattias Ritt. Och så kommer Nordsätter. Och titta som Leksand spelar ishockey. Titta på dem. De kan ju göra vad som helst. Nordsätter gör mål. Leksand går mot en seger. Mer Mattias Ritt. Berg väljer. Ingen visste vad pucken var. Oj! Nej, men vad är det frågan om? Det är ju vinst varje gång om man har en vit-blå tröja. Det är Mattias Ritola. Och det säger bara pang, boom, svis. 6-1. Och här kommer Lang. Titta, passningen! Titta, Leksand! Leksand leker ishockey. Och Leksand klär av AIK nakna. Det är fullständig överkörning nu. Och gunga en med. 5-4 spel för AIK. Nann kan göra mål. Och då tänker man sig, varför gjorde han inte så här lite tidigare? För han gjorde det i match 1. Han var alldeles strålande. Och Roger Melin som har gjort storverk i AIK tidigare. Han kom in och förändrade någonting.